8 pers. Vilken våning ska jag gå till för att inte starta på det här? Kör hela vägen upp. Slow motion. Det där var inte farligt, va? Vad säger besiktningen? Juni 2013. Giltigt till och med juni 2013. Är de Hissen AB? Ja. Plan 3. Ja, tackar för den informationen. Ja, mjukt. Stopp. Jag tycker på någon. Det låser sig innan. Här är ljud från smärren. Det här numret ringer vi. Går inte på helgen. Jag har försökt förut. När våran hus och pappa gick sönder. Eller proppen gick på dem. Vad händer man? Smält.